Men skitsamma, det var inte det ska handla om. Jag ska, det drar mig tillbaks lite grann till tiden på de sju haven. Eller på de låsta träsken kanske. De fem träsken med kajak. Torsken den har gälar, gälar har en torsk. Skäck det har den mer. Torsken den har skärt, skärt det har en torsk. Kan ringla sigan, svingla sigan, ringla sigan, be you. Torsken, ja den har ju en stor rygg för mig. Den har väl två, den har väl tre, och tre ryggfenar mer. Jo, torsken den här gälar, gälar har en torsk. Ska ringla sigan, slingla sigan, ringla sigan mer. Jo! Och nu skådar mitt södra öga en liten klick med lejvidingar, geiromänniskor. Hemsinga, hemska hemser ska vi inte prata om idag. Fast de har gått bröd på bagans. Om man köper gårdagens eller förveckans jättebilligt. Köper man förra året så är det lite hårt mellan tänderna. Men! Levidingar, hope. Det gäller för dem också faktiskt. Ni som i bästa fall har en brye med en liten stor strandkiosk. Stor och stor, det är mest som en låda. När man hyr ut fiskespön. Det gäller att köpa in korta spön. När de är mer än 4 meter, då når liksom flötet över till andra sidan bryen. Och det tycker han turisterna om. Ja. Men det var, vi skulle kanske instruera er som inte är så bra på just denna del av det marina livet. Som själva fisken utgör. Torsken din gillar, gillar en torsk. Fing